Hey, Alupa. This is Welsh ASMR 82. Hey, how are you doing? So, I'm going to carry on learning with this book, Complete Swedish. I chose this chapter at random. Look, jag är morgontrött. Sad face. Ledsen. I am very morontrött. I think it might be my favorite word. Det är mitt favoritord på svenska. Morontrött. Jag är inte moronpig. I think English should have this word, so I can just put it on my CV. I cannot do a job where I have to get up early. Okay, let's look at one of the dialogues between Jenny and Marco. Jenny says, Jag hatar att gå hit på en söndag. Kom nu, jag tänkte att vi kunde titta efter en ny soffa. Vad är det för fel på den vi har? Jag tycker att den är lite tråkig. Den är vit och inte så vit nu efter 4 år. Okej, vilken färg vill du ha? Jag vet inte. Blå kanske, eller grön. Vi kan titta. Sofforna är relativt billiga här. Och jag skulle vilja titta på ett nytt bord. Vårt bord är så fyllt och vitt. Det är like white. Tycker du inte om vitt? Jo, men allt hemma är vitt. Det är lite tråkigt. Detta, här finns stora bord. Men de är dyra. Dyra. Här finns ett billigare bord. Bara 5000 kronor. Jag känner mig redan trött. Kan vi gå till restaurangen och äta först? Du är hopplös. Jag är Jenny, jag tänker. Jag tycker om vitt. Jag är alltid trött. Och jag måste äta först. Jag behöver köpa en billig bil. Haha, den filmen var så rolig. Deras hus är så fint. Misha är 198 centimeter. Han är lång. Jag träffade en gammal kompis från universitetet igår kväll. Vår lärare gav oss några svåra texter som vi måste läsa. Efter en lång resa var vi jättetrötta. Kvällen var lång. Jobbet är ganska tråkigt. Resan till hotellet tar 26 timmar. Men vi är inte oroliga. Resan kostade
50 000 kronor. Den var dyr. My dog is snoring in the background. Jag har två små katter. Snörer. What's snoring? It's gonna be something funny in Swedish. Snor. Jag skulle vilja ha en kommentar. Tack. Vad är snor to snor på svenska? Min mormor och morfar är gamla. Tack för maten. Det var jättegott. Jag gillade filmerna. De var så bra. Maten var så god. Tack så mycket. Jag har ett nytt jobb. De här övningarna var inte svåra. De var enkla. Rachel's bag has been stolen in a nightclub. She goes to the police to report the theft. How does Rachel describe her bag? Min väska har blivit stulen. Vad tråkigt att höra. Kan du beskriva väskan? Det är en brun handväska. Inte så stor. Okej. Vad hade du i väskan? Min plånbok. Mina hemnycklar. Hemnycklar. Hade du pengar i plånboken? Kontanter menar du? Nej, men alla mina bankkort. Jag förstår. Solglasögon. Och kanske min klocka. Möjligen min parfym också. Mobilen då? Nej, tack och lov. Jag hade den i jackan. Okej, tyvärr är det svårt att hitta stulna väskor. Men jag ska skriva en rapport. Kan du vänta här ett litet tag? Vill du ha något att dricka? Ja, gärna. Lite vatten om ni har. Tack. Du har nog feber. Du har inte så mycket pengar. Jag har 100 kronor. Jag har bara 100 kronor. Oasi, möjligen kanske inte gärna. Tyvärr bara. Jag kan gå till gymmet efter jobbet. Jag måste åka hem. Jag kan inte gå till gymmet efter jobbet. Jag måste åka hem. Jag kan inte komma, jag jobbar. Jag kan tyvärr inte komma, jag jobbar. Har du 50 kronor? Min plånbok är hemma. Har du möjligen 50 kronor? Min plånbok är hemma. Jag kan inte gå på yoga på tisdag. Men jag vill gå på yoga på torsdag. Men jag går gärna på yoga på torsdag. Torsdag.
ska åka till Thailand. Vi bestämmer oss definitivt nästa vecka. Vi åker kanske till Thailand. Vi bestämmer oss definitivt nästa vecka. Okej. Här är du möjligen en extra mobil. Jag ska bara ringa mamma. Jag kan tyvärr inte komma. Jag har nog migrän. Jag kommer gärna på lördag. Vill du inte åka till Göteborg? Du tycker kanske om att gå på bio. Köpte du mjölk på vägen hem? Nej, men jag sa ju att mjölken är slut. Förlåt, jag glömde. Men jag sa ju. Åh gud, så många saker. Varför sparade han så många saker? Bra fråga. Din pappa var bra på att spara saker. Men här finns många fina saker också. Ja, faktiskt. Titta här, en gammal tavla ovanför byrån. Och en fin väska under bordet. Här är pappas glasögon. Får jag se? Har du tittat i sovrummet? Det finns lakan, täcken och en massa kläder i garderoben. Och i vardagsrummet finns lampor, filtar i soffan och två fotöljer. Och en tv mittemot och soffbord. Hur ska vi göra med den här bokhyllan? Jag vet inte. Vi kanske borde sälja den på Loppis. Vi borde sälja många saker på Loppis tycker jag. Kanske dig. Men i så fall vill jag titta igenom allt först. Såklart. Jag hämtar dammsugaren så länge. Det ligger i bilen till höger om min dator. Swedish, and I'll see you guys really soon. Maybe with a snoring dog in the background, maybe not. Okay, tack så mycket för ditt stöd.